Jag heter Lotta Engberg och jag ska spela rollen rektor Lynch i musikalen Grease på Nöjesteatern i Malmö. 1978 när Grease kom, då var jag 16 år och jag var Sandy. Alltså jag vet inte hur många efterfester jag har spelat henne. Och så bytte jag ju Danny då stup i kvarten, men så var det på den tiden. Rektor Lynch, alltså det är en ganska barsk dam. Jag försöker hålla ordning på alla ungdomarna. Å andra sidan så har hon lite småskärm också. Jag tycker det ska bli så vansinnigt roligt att spela Grease. Jag har inte spelat musikal på 20 år. Så det här är verkligen en dröm som går i uppfyllelse. 3 oktober är alltså premiär på Nöjesteatern med Grease. Det är live, det är på riktigt, det är puls, det är känsla. Det kan inte missa. Skaffa biljetter och så hänger ni på.